För att börja med att säga att det är naturligtvis så att det är ganska tröttsamt. Det vill säga att kulturen alltid måste motiveras med att den ger hälsoeffekter eller ekonomiska effekter och allt sånt där. Och jag var på jag har förmånen att ha ett konstigt Brysseluppdrag på någon sån här regionkommitté för kultur och undliga saker. Och där fick jag en lång föredragning om kulturens hälsoeffekter. Där man gick igenom någon så här vetenskaplig grej med kulturslag för kulturslag, vilka positiva hälsoeffekter de hade. Alla utom poesi faktiskt, som hade negativa hälsoeffekter. Ja, så undvik poesi. Men det är klart att kulturen har ju ett egenvärde. Det, men det rimligen vet vi alla det som sitter här i detta rummet. Kulturen är ju så mycket mer än de här mätbara effekterna. Men det finns en del saker som jag ändå tycker är värda att nämna. Och det är när man tittar på vårt samhälle idag. På de klassskillnader som vi har i vårt samhälle. Så jag säga att de största klassskillnaderna idag, även om de ekonomiska skillnaderna växer, så skulle jag säga att de största klassskillnaderna idag hittar vi i tillgången till socialt kapital och kulturellt kapital. Så för mig blir det en grundläggande jämlikhetsfråga att sträva efter att alla ska ha tillgång till kulturen. Någonstans blir det överst på min dagordning. Också ur ett demokratiperspektiv. För ser man kulturen som någonting utöver bara en spegel av samhället. Kulturen är ju naturligtvis också i någon mening en spegel av samhället. Det är rimligt att alla delar av samhället speglas. Men ser man kulturen som någonting mer, också faktiskt ett verktyg för att förändra samhället. Då blir det ju också en grundläggande demokratisk rättighet. Att alla ska kunna ta del av kulturen. Det blir en demokratisk skyldighet för mig som politiker att se till att alla får tillgång till verktygslådan. Där är någon slags min principiella utgångspunkt i det. Och jag tycker att det finns då en del saker som innebär direkta hinder för människor att delta i kulturen. Och en av dem är ekonomi. Rent krasst. Inte bara så att man inte har råd. För det är naturligtvis en del av verkligheten att vi har människor med svag ekonomi som därför väljer bort att gå på museum med barnen. Eller ha barnen i kulturskola. Eller själv gå på vårsalongen på Liljevalchs. Ur det perspektivet tycker jag man ska se, eller inte bara tycker, ur det perspektivet ska man se några av de sakerna som vi gör idag. När vi tar bort entréavgifterna på stadens museer. När vi sänker avgiften på Liljevalchs från 80 till 10 kronor. Så att det är en guldpeng i inträde. Och när vi nu sänker... Ja, men jag ska säga, känner ni för bravorop medan jag pratar? Så det behöver ni inte liksom känna att ni behöver räcka upp handen utan bara kör. Ja, du behöver inte räcka upp handen om det är bravo. Ska du säga skärp det då? Ja. Ja. Men vi tar frågorna sist. Ja, precis. Ni är på hugget på frambänk. Också någonting vi kommer göra under våren är att strategiskt sänka avgifterna i kulturskolan för att det inte ska styra bort barn. Där kommer vi se över ganska snabbt nu vilka av kulturskolavgifterna är det som ger de största effekterna. Alltså negativa effekterna för att sänka dem. Och det handlar naturligtvis om sagt, inte bara att man i någon slags akut, konkret fattigdom inte har råd. Också vad man har vana av att betala för. Jag brukar säga att jag har kompisar som glatt lägger 350 spänn för att se Bayern spela 0-0 i ösregn på Tele2 Arena. Men aldrig skulle betalt de här 80 kronorna för att gå på Liljevalchs vårsalong. Jag tycker det, även som Hammarbyare tycker det är en tveksamma analys som ligger bakom det. Men det ska man ju också ha med. Det också handlar om huruvida man är kulturvan och vad man är van att betala för. Så styr avgifterna också bort folk utifrån det. Det andra perspektivet som man ska ha med är det geografiska. Stockholm är ju en väldigt starkt segregerad stad. Och det gör ju skillnad var man har i sin närmiljö. Och var i staden man rör sig. Och det är klart att om man inte, jag får säga dagligdags, rör sig i närheten av Dramaten, Operan, Stadsteatern, då är det svårare att hitta dit. Och
Det är ganska förenklade perspektiv, men ni förstår vad jag någonstans snor efter. Så ska man ju se de sakerna vi gör idag med Stadsteatern Kulturhuset. När vi jobbar för att flytta ut en ny scen i Vällingby. Och när vi vidgar den scenen vi har i Skärholmen till också bli ett kulturhus. För att nå fler människor i de områdena framförallt. Så det är också en medveten, tydlig politik. Ur det perspektivet ska man också se att vi väljer att flytta ut delar av kulturfestivalen i ytterstan. För att nå nya grupper, nya människor som annars inte skulle ta del av det. En av mina mest spännande kulturupplevelser, mest udda kulturupplevelser, fick jag på den första kulturfestivalen 2005. Och jag ska säga, det är helt ärligt någonting jag aldrig skulle ha gått på, men jag visste vad jag gick på. Det var en naken ryss som brottades med en gädda under den här mellan Kulturhuset och Beridabansgatan där. Jag kan inte riktigt beskriva detta, det låter fånigt, men det var fantastiskt bra. Det låter fånigt, men det är så här, jag hade ju aldrig gått på det om inte jag blivit överfallen av detta. Jag har en ganska normal svensk arbetarklassbakgrund med någon slags rädsla både för kulturarbetare och kulturjournalister med mig från hemmet. Och det är det perspektivet man ska se när vi nu flyttar ut delar av kulturfestivalen. Att man kommer nå nya grupper och nya människor kommer få nya upplevelser som de inte riktigt hade väntat sig. Och sen sist så... 3 minuter kvar bara. Jag är redan nervösa. Ja. Sen handlar det också om formen naturligtvis och på vilket sätt man arbetar i sig för att nå nya människor. Och där kommer vi framförallt med kulturskolan att göra ett arbete. Där jag kan vara lite störd på det sätt man har jobbat där uppdraget ju faktiskt uttalat har varit att nå barn från kulturvana miljöer. Och där i praktiken har varit ett förbud mot att jobba i skolor. Och det jag menar, ska man nå barn i våra socialt utsatta områden, i Rågsved eller Rinkeby, då blir det absurt att säga att ni får inte vara där barnen är. Utan de måste komma till er. Alltså då väljer man ju en form där formen i sig blir avskräckande och gör att man inte når så många som man annars skulle göra. Så då kommer vi göra en hel omsvängning. Nu har jag pratat tillgång till kultur en del. Nu ska jag använda 2 minuter till att prata andra saker. För det är ju inte bara tillgången till kultur, även om det för mig är den stora frågan. Det är en del andra saker vi börjar också. Det ena är att vi har hävt det så kallade främjandeförbudet för graffiti. Det känner ni säkert till. Det har vi gjort i första hand av principiella skäl. Därför att jag tycker det har varit en antiintellektuell hållning. Den har gått ut på att man har inte fått prata om graffiti. Man har inte fått visa bilder. Och man har inte på något sätt fått göra någonting som någon har kunnat uppfatta som man har uppmuntrat till en viss typ av konstform. Jag tycker det är gravt antiintellektuellt och att det faktiskt kränker yttrandefriheten. Därför avskaffar vi den, det främjande förbudet. Vi ändrar lite i synen på stadsplanering. Ja, och när jag säger lite så är jag stillsam. Därför att vi har haft en stadsplanering i Stockholm som har gjort att vi bygger ganska tråkiga bostadsområden. Ganska tråkiga områden. Den har byggt på att vi kramar ur varenda krona ur varje kvadratmeter. Och det gör att vi får dels att vi får en väldigt enahanda form av boenden. Men det gör också att det saknas i de områdena. Det saknas ytor för idrott och det saknas rum för kultur. Och det måste vi råda bot på. Vi måste ta ett mycket större grepp på stadsbyggandet. Där kulturen ska vara en naturlig del av stadsplaneringen. Från det så löper en ganska tydlig röd tråd också över till hyressättningen. Där vi måste göra ett radikalt omtag. Våra förvaltningar och våra bolag har ju haft uppdraget att det ska vara i praktiken marknadshyror för alla typer av verksamheter. Och det är ni flera som känner till det. Jag är helt övertygad om att det har skapat en oerhörd press på många kulturutövare och många kulturorganisationer. Därför att det har dubblat, eller i vissa fall tredubblat hyrorna.
Och det är många som inte har kunnat vara med då. Där sätter vi igång ett arbete nu för att hitta en annan typ av hyressättningsprincip för våra egna verksamheter. Utifrån egentligen samma principiella resonemang. Kramar vi ut varje krona ur varje kvadratmeter så får vi, ursäkta ordet, jäkligt tråkiga städer och stadsdelar. Så det måste vi kunna se även där till faktiskt en helhet och se till hela staden. Sen om jag får avsluta, så något kort om filmen. Därför det är lite, jag fyller år idag och som present så fick jag bli ordförande i Stockholm med Mälardalens filmpool. Och det får jag ju därför att vi från Stockholms stad nu går in i filmarbetet i Stockholm. Och det handlar om tre saker egentligen, tre skäl till att vi gör det. Där det största och viktigaste är ju att det ska gå att spela in film i Stockholm naturligtvis. Det ska gå att berätta sin historia om sitt Stockholm. Där vi har haft en situation där väldigt mycket film har som utspelar sig i Stockholm, som handlar om Stockholm, har flyttat till vi kan kalla det Trollhättan. Också väldigt mycket, och det är ju paradoxalt i sig, filmer som handlar om Stockholm som har fått statliga pengar flyttar inte till Trollhättan utan till Baltikum och till Budapest. Det vill säga vi tar statliga svenska pengar för att spela in film och de hamnar i Budapest och Baltikum därför att Stockholm är så svårt att ha att göra med. Och det vill vi naturligtvis råda på bot på, både av kulturpolitiska skäl, naturligtvis också av arbetsmarknadspolitiska skäl. Därför att det innebär arbetstillfällen för filmarbetare och andra kulturarbetare. Och till sist i någon mening också för det som alla på så här, kommunpolitiker älskar, det vill säga att visa upp sin stad. Det är ju naturligtvis ett enormt reklamvärde att Stockholm syns också internationellt. Så, nu har jag pratat för länge. Jag varnade dig efter att jag har fått mikrofonen, men det är så vi jobbar. Ja, tack så jättemycket. Det var jätteintressant att höra. Och nu tror jag också att det är flera i publiken som har frågor redan. Men vi har förberett några frågor. Och nu har ju du redan pratat om ganska brett här. Men det här handlar ju först och främst om bild- och formkonst. Och vi undrade vilka utmaningar du ser just i bild- och formkonsten i Stockholm. Och där kan man ju då anknyta också till stadsplanering och till offentlig konst, olika offentliga miljöer och även ateljéfrågan och ja, det finns mycket att anknyta till. Kort på denna enkla, koncisa fråga. Ja, det ante mig fan att ni hade följdfrågor. Nej, men det är naturligtvis hyrorna som vi var inne på är ju ett problem, det vet vi om. Ateljéstödet i sig, där har jag jättegärna en dialog med er i KRO, för det, alltså, att det är ju någonstans till för er och era medlemmar. Och det vet jag sen länge, även när jag var kulturborgarråd förra gången, att det fanns mycket synpunkter på hur vi hanterade och hur vi skulle kunna göra det bättre. Så den dialogen får jag gärna. Sen konst i det offentliga rummet, så tror jag att det finns väldigt mycket att göra. Och vi har resonerat en del, dels kring 1%-målet, men också om vi inte skulle kunna utöka. För 1%-målet, det gäller ju när det offentliga bygger. Alltså investerar eller reinvesterar. Och försöka få det att också inkludera en del av de privata fastighetsägarna. Utifrån att en hel del av dem, inte alla, men en hel del av dem är ju faktiskt ganska intresserade av konst. Och en del av dem förstår ju att det också rent krasst också ökar värdet på sista raden för dem. Så jag tror att det finns en möjlighet där. Det är jätteintressant. Det är ju lite ett problem att man kan inte tvinga privata bolag, utan det måste till någon slags bredare idélösning. Mm. Där tänker jag om ni får inte utanför detta rum. Men det är klart att det finns en fördel att vara både stadsbyggnads- och kulturborgarråd i det resonemanget. Det blir ett naturligt samtal med fastighetsägare.
att de pratar både med stadsbyggnads- och kulturborgarrådet. Mm, bra. Och nu har Helena någon fråga. Vi följer det här då. Jag undrar vilka initiativ som den rödgröna rosa majoriteten på bild- och formområdet också då specificerat planerar. Ja, alltså det största som är på gång nu, det är ju översynen av hyrorna och hyressättningen. Det skulle jag nog säga det enskilt viktigaste som vi har kommit igång med. Sen är det som jag sa, det handlar om 1%-stödet och kanske framförallt hur vi får med de privata i det. Så det finns ett litet sånt här... ja, det finns några gatukonstprojekt som är på väg eller i pipeline. Och vi jobbar med, men det är hemligt, med ett större konstprojekt i offentlig miljö. Okej, då kan vi gå in på nästa fråga här som handlar om att konstnärer efter olika enkäter har en väldigt låg inkomst, en medinkomst på 13 300 med även brödjobb inräknat. Och då undrar vi här hur ni tänker om ni kan göra det lättare för konstnärer att försörja sig i Stockholm. Du har något svar på den. Alltså dels naturligtvis om vi kan få upp volymen i de offentliga beställningarna och i, som sagt, få med de privata fastighetsägarna i den typen av offentlig konst naturligtvis. Sen ska ju vi följa avtalen. Jag tror att alla våra institutioner har MU-avtalet. Visst är det så? Det där kan du bättre än jag. Så nu är jag ute på, ni ser att jag är ute på hal is. Men jag är ganska säker på att alla våra institutioner har och följer det. Och det är ju naturligtvis viktigt. Jag hänger på här med en fråga om ateljéerna på en gång. Eftersom du var inne på det. Just tidigare Anna Brodov Insajna som jobbade med... hade ett utredningsuppdrag under den förra majoriteten här på kulturförvaltningen om ateljéstöd och så vidare. Känner du till det? Ja, eftersom du sa det till mig om dagen. Ja. Jag har faktiskt inte hunnit ta fram den och inte hunnit läsa den. Nej, just det. Men då kan du inte svara helt enkelt på hur det har gått med det. Men vi hoppas i alla fall att Kåre och KIF och Föreningen Stockholms ateljéhus kommer att bli remissinstanser där. Ja, alltså jag hoppas, om man gör några förändringar så hoppas jag ju mycket mer än så. Att ni, för mig är ni den naturliga dialogpartnern. Det vore ju jättekonstigt att bara skicka det på remiss om du förstår vad jag menar. Och säga, det här kan ni väl vara skriftligt på. Utan det vill... Ja, jättebra. Och sen undrar vi också helt enkelt, finns det planer för att göra fler ateljéhus, kommunala ateljéhus och ateljéstöd? Och sen har du pratat om det här med hyreshöjningarna och alltså att Stadsholmen ska gå med vinst, helt enkelt, det vinstkravet. Det har du redan pratat om. Men det här med ateljéhus och fler ateljéer åt konstnärer, finns det någon idé om det? Ingenting som vi har startat än. Nu har vi, som sagt, vi har styrt i 100 dagar, så om jag får någon... vecka till. Så ska vi... Nej, men jag känner till problemet. Jag har redan pratat också, ska jag säga, med några ateljéhus som har en situation där de vet att de om något år eller två kommer tvingas flytta. Så det är ju hela tiden en levande fråga. Och där vi har för få ateljéer i Stockholm idag. Jag vet att det kommer frågor från publiken. Ja. Konstnärens riksorganisation, vi jobbar med konstnärernas villkor framförallt och inriktar oss på det. Jag blev väldigt glad när jag fick höra, du pratade så varmt om kulturen och hade väldigt många bra sätt att försvara kulturen, både demokratiaspekt och mångfald och alla jättebra argument. Men det vi saknar ibland är liksom analysen av att ta de här argumenten, inte bara till vilka som kan ta del av kulturen utan också vilka som kan producera kulturen. Och det saknas också väldigt ofta. Jag har varit på många sådana här seminarier när man ritar upp de här ringarna, vilka som gynnas av konsten på olika sätt, och så är konstnären i mitten. Och man börjar liksom i
ringen utanför konstnären. Så det här vill jag verkligen skicka med, att alla de här, varenda ett av de här argumenten, om du tar och tittar på det och sätter det mot konstnärernas villkor, så kommer det väldigt intressanta möjligheter fram. Så det var fint att höra det, tänkte jag bara säga. Också när du pratar om konstens egenvärde. Men jag skulle bara vilja lägga in där att det står egentligen inte mot den här nyttan. För att, och det vet jag också. Så har vi pratat om 1%-regeln, och då har vi lite konkreta frågor här. Dels så undrar vi om alla verkligen använder den här 1%-regeln, eller om det skulle behövas en undersökning för att se hur väl den nyttjas. Hur ser du på det? Jag är ganska säker på att alla inte använder den. Det ska jag vara ärlig att säga. Där jobbar ju Stockholm Konst med att få upp den här siffran hela tiden. Hur jobbar de med det då? Aktivt och envetet. Ja. Kan man tänka sig att man tar något initiativ med någon utredning, uppföljning? Ja, alltså jag pratade lite med Mårten på Stockholm Konst härom veckan faktiskt om det. Och en av de sakerna vi pratade om var stadsdelarnas arbete. Där vi tror att de inte riktigt har förstått att regeln gäller för dem. Om man ska vara så konkret. Och det tänker vi, då samlar vi dem. Mm. Då bjuder vi in och så berättar vi hur vi förväntar oss att det ska fungera. Det är så här ganska ser konkret. Vi en väldigt stor potential. Både att konstnärer kan få skäligt betalt för utförda arbeten och att det når ut till. Vi har ju många gemensamma mål. Så det är väldigt bra. Landstinget har ju en 2%-regel. Det är ingenting ni har övervägt. Nu höjer vi priset undan för undan här. Det är inte priset, det är möjligheten. Satsningarna. Vi har inte kommit så långt än. Utan, men vi ska väl först se till att vi klarar 1%-målet innan vi sätter ett nytt och högre mål. Jag är inte säker på att landstinget heller klarar sitt 1%-mål om man ska vara ärlig. Så det blir ju... Ja, det blir lite tråkigt. Man kan ju sätta 2 eller 3%, men om man ändå inte når upp till 1% så är det ju strunt samma. Först 1%. Ja, men jag tänkte också, du pratade om ett större grepp på stadsplaneringen. Och här finns det också väldigt många intressanta områden där konstnärerna kan komma in väldigt tidigt i de här planprocesserna. Är det någonting ni har pratat om, att använda konstnärernas kompetens på det sättet? Ja, men jag tänker att det är en av sakerna. När man faktiskt vidga vyerna lite och låter egentligen stadsplaneringen styra, istället för som jag upplever idag att det är lite markvärdena som styr hur vi bygger. Mm. Så istället låta stadsplaneringen styra hur vi ska bygga. Då är det ju liksom, då pratar vi arkitektur och konst som får en mycket, mycket större roll i stadsplaneringen. Mm. Sen är det klart att vi kommer ju fortfarande vara bundna vid att saker kostar pengar i någon mening. Mm. Så det handlar inte om att vi helt... Man kan ju se ibland att när konstnärerna kommer in tidigt i processen så kostar det inte så mycket pengar, utan man upptäcker samordning och synergieffekter så att det faktiskt lönar sig även ekonomiskt. Men det låter bra. Vi ser med spänning på den utvecklingen. Så för oss är ju procentregeln väldigt viktig. Men vi har ju också ett avtal som jag har här, MU-avtalet, som vi är väldigt stolta över. Och Madeleine Sjöstedt har ju sagt att Stockholms stad var en av de första kommunerna att börja använda MU-avtalet. Och MU-avtalet är ju det avtal, det vet de flesta här som är konstnärer, som reglerar ersättningarna konstnärer ställer ut. Och det viktiga är ju att det är en del utställningsersättning och en del medverkan, så att man på det här sättet lär sig att betala för konstnärs arbete. Men vet du hur den här tillämpningen... Det är bara 28% av konstnärerna i kulturanalys som rapport museer. Där är det faktiskt bara 28% av konstnärerna som har fått ersättning. Vet du hur tillämpningen ser ut i Stockholm? Inte så att jag har grävt ner med institution för institution. Det har jag inte gjort. Men den väldigt ytliga bilden jag har är att vi... Att alla våra institutioner har avtalet, och så vitt jag i alla fall förstår att vi följer det. Men jag har inte liksom, jag har inte varit där och kollat utställning för utställning och sett att det är så. Det ska jag medge. Om man inte vet det, ska det vara intressant att göra en årlig uppföljning? Ja, alltså, om det är så att vi inte sköter oss, då ska man ju definitivt göra det. Om vi tittar på det och ser att vi sköter oss, då... Ja.
Då blir ju undersökningen lite mindre spännande, antar jag. Men är det så att vi inte sköter oss, då ska vi absolut följa upp det och se till att vi gör det. Mm. Jag är glad att du är så positiv också, att så självklart tycker att ni ska följa det. Kan ni då tänka er att teckna ett hängavtal som binder alla era institutioner att följa med avtalet? Staten har vi ett avtal med. Och Madeleine Sjöstedt har i något sammanhang tidigare sagt att Stockholm var beredd att göra det. Vi har inte kommit så långt. Men hon hann inte på sina 8 år. För det var, ja. Precis. Men är det stressigt på jobbet? Är det någonting som ni skulle kunna tänka er att reflektera över åtminstone? Ja, men absolut gärna. Sen känner jag kollektivavtalsförhandlingar inför publik. Mm. Ja. Det har för- och nackdelar. Men självklart så ska vi prata om det och se hur vi kan... lite som jag sa inne med vi har ju alltså organisationer och delar av stan som inte är kulturinstitutioner som gör saker. Mm. Och där är ju, jag antar att det är det du är lite ute efter, att även de ska in i avtalet så att inte de gör fel för att de inte begriper bättre. Ja, precis. För det finns en stor okunskap på området, så vi ser ett stort behov av utbildning. Och tanken är ju att så fort man använder offentliga medel så ska man, och det är egentligen så självklart i alla andra branscher, att man ska ersätta de som utför arbetet. Så konsten har ju levt i någon slags undantagstillstånd som bygger på gamla, ganska gamla förutsättningar för konstscenen. Ja, alltså hela kultursektorn är ju så. Att man fortfarande har någon slags bild av den svältande konstnären som ska vara lite ideell. Och alltså det där är ju, det är ju ett problem. Att vi som kommun, precis som alla andra offentliga aktörer, alltid väntar oss mer än det vi betalar för. Det är ju liksom, det är klart att det är ett större problem för er. Men alltså det där måste vi ju bort ifrån. Mm. Och det är ju mycket budgetfrågor och att lära folk att det kostar. Och när det gäller konstnärernas arbete kring utställningar så är det väldigt många arrangörer som överhuvudtaget inte jobbar med försäljning heller. Utan det bygger på att konstnärerna visar sina verk. Så då jobbar vi väldigt mycket nu att man ska få en förståelse för att man ska få betalt för både att titta på hur bekostas den här produktionen och hur som konstnären gör och hur bekostas konstnärens insats på utställningshallen. För det är ju faktiskt så här att en teater, den betalar sina skådespelare, men den betalar även dramatiken för att skriva en pjäs, även om dramatiken sen äger sin pjäs, för det är vad vi får höra. Ja, men ni äger era konstverk, ni kan ju sälja dem. Så det, man liksom tänker att det här är marknadsföringen för konstnärerna. Så vi har mycket att göra på den fronten, och eftersom alla arrangörer är så vana och har det på det här sättet, så är det också ganska svårt för arrangörerna. Och vi känner att vi behöver komma med både piska och morot, men vi måste ju ha de ekonomiska förutsättningarna. Och vi tycker absolut att ingen kommun med självaktning skulle lägga offentliga pengar om man inte ersätter konstnärerna. Och du håller med om det. Det är jättebra. Det jublar vi för. Vi pressar det lite här bara. Det vore ju jättejobbigt om jag sa. Jag tycker vi ska utnyttja. Alltså det, Nej, men det är en självklarhet. Men vi får ju hela tiden motivera det här om och igen. Och det är säkert, jag tycker jag hörde en liten suck. Och det är säkert många som tycker det är jobbigt. Men får jag bara, för vi hade en sån... Det var under, jag tror under förra mandatperioden. Nu kommer jag outa en av våra institutioner. I Stadsteatern, där vi gjorde, det här var inte med konstnärer utan det var fria teatergrupper. Då skulle vi göra ett arbete ihop med dem. Alla var glada och nöjda i styrelsen från höger till vänster. Och sen när kom rapporten så det var inget bra. Därför att de var inte så engagerade, de här fria teatergrupperna. Sen, efter ett tag så kom det fram att hela ingången, det hade inte vi förstått i styrelsen, men hela ingången var att Stadsteatern hade tänkt att det här är en chans för dem att visa upp sig. Ja. Och de skulle inte få ersättning för det. Alltså men det är klart, det blir fel. Och det var väl inte illvilja. Utan det är tankesätt som vi måste bort ifrån. Mm. Då ser jag fram emot ett fortsatt bra samarbete kring den här frågan. Jag har en liten snabb sak bara. Det ska jag ta. Och det är mer, nu pågår en utställning på Liljevalchs som är Vårsalongen. Och här ser man lite annorlunda på den då. Beroende på att man säger att ibland där är amatörer och proffs. Och ibland säger man att det här är mycket utbildade professionella skådespelare. Eller förlåt, konstnärer. Och det är det man hen syftar till när man inte ersätter de här. Men det är intressant att höra bara. Och konstnärer tycker själva olika om det. Tycker du att man skulle tillämpa MU-avtalet även på Vårsalongen? Svår fråga kanske. Men, ja. Jag tycker den är jättesvår. Alltså det, ja. det,
Det blir... Utifrån att jag inte kan den frågan, helt enkelt. Så... Jag ska bara säga då kort att vi räknade ut faktiskt, för det låter ju 119 konstnärer med, det låter ju som det här ska bli jättedyrt. Men vi räknade ut på förra årets statistik att det skulle kosta, nu har man ju